För de som står redan nu då handlar om damer elits, damer juniorer, pojkar 15-16 med ett gäng spurtpriser inlagda här. Och det är alltså jag, det är den som är först till mållinjen helt enkelt i de där spurterna, så att oavsett klass. Då har vi en minut kvar till start innan damer juniorer och pojkar 15-16. I detta nu, 30 sekunder kvar, 30 sekunder alltså, mindre än halv minuten nu. Innan dess att vi vinkar av det här gänget som kommer att finnas ute på tävlingsbanan i 30 minuter plus två varv. Ja, minuter plus två varv alltså för gänget som nu har 15 sekunder kvar till start. Alldeles strax kommer vi att släppa iväg dem. Kom igen nu publiken när vi vinkar av dem ordentligt då. När vi räknar in från 5, 4, 3, 2, 1, kör! Lycka till, damer elit, damer juniorer och pojkar 15 och 16 är de tre klasserna som ger sig ut på tävlingsbanan i detta nu. Nummer 94 som är längst fram då, som är Sara Mustonen, som är landslagsåkare. Står någon längst bak i den klungan där. Och killarna 15-16. Här kommer huvudklungan. Kan man kalla den för någon. Det är en klass blandad med damer. Damer elit. Pojkar 15-16. Nummer 94, så har de måste någon i biträten.
Den, svarta, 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 svarta. Ja. Undrar om det är tätklungan? Ja, det är det. Tvåan i racet, pojkar 15-16. Damer och damer elit. Och Sara Mustonen ligger i täten och avvaktar. Nu går det långsamt. Kolla upp var de har varandra. Nu går det långsamt, nu segar de ner. Sara Mustonen som säkrar.